Jag är rädd för den här för att jag tror att den är så fruktansvärt snabb så att jag kommer kissa i brallan när vi kör den på banan. Doro-telefon, alltså den är inte värdig en Porsche. Handikappanpassad. Åh, så skönt! Ja, den här Så skönt, exakt som du tar på dig själv och sen säger du åh så skönt. Ge fan i den där kurven hela tiden! Helt jäkla sjukt! Det här är helt vridet ur. Alltså hur man hinner med i huvudet. Hur mycket måste man modifiera sitt hem för att kunna ladda en bil? Du kan ringa en elektriker och säga hej, jag vill ha en jättebra ballbox, kom hem och sätt in den, så är det klart. När du sa det så där lät det som det var gratis också. Du har något emot Porsche och gillar inte elbilar. Ja. Du måste lida väldigt mycket nu, säger Malin från Stureby. Ja, nej, jag lider ju faktiskt inte, men jag skulle inte köpa den här. Jag har inte 2 miljoner att lägga på en Det har du visst, jag vet att du har det. Välkommen till Förnuft och känsla, och idag Peder så ska vi göra någonting som du är rädd för. Av många anledningar faktiskt. Det här är elbilen som skulle bli min första. Jag beställde ju en sån här. Just det. Ja, och jag har bråkat med Porsche nog fruktansvärt om att jag ska få den första som tillverkades. För du är mest viktigaste svensken. Exakt. Zlatan och alla andra efter. Och sen när den kom så sa jag, men jag vill inte ha den. Dels så kostar den, det är så divigt. Dels så kostar den 2,5 miljoner och dels så är den mindre än Panameran. Även fast ni försökte i siffrorna sist fuska till bagageutrymmet genom att fälla ner sätet. Så är det så att den här är mindre än Panameran, så mina hundar får inte plats. Och då skulle det betyda att jag skulle behöva en bil till. Och det visste så jag du inte väntade när in du beställde kombin. den då? Nej, det visste jag inte. Jag trodde den var stor som en Panamera. Jag förstår. Men vad tycker vi om folk som beställer saker och så är de jättepå, jag ska ha den först och så säger man nej, jag vill inte ha den. det är väl, jag tycker det är väl okej. Men det finns ju en annan sak som det är okej. Det finns andra saker som gör att du är rädd för den här bilen. Ja. Jag är rädd för den här av flera skäl. Ja. Jag ska tala om varför. Ja. Jag är rädd för den här för att jag tror att den är så fruktansvärt snabb så att jag kommer kissa i brallan när vi kör den på bana. Och ungefär världens bästa bil också. Jag är också rädd för att jag kommer tycka om den. Ja. Och så är du rädd att den kommer vara för snabb också. Jag är rädd för att vi kommer behöva ringa Porsche och säga hej Porsche. Och vi har, det hände en grej. Och sen så är du rädd för att det här är ju en elbil. Att en elbil kommer vara världens bästa bil, det är jag också rädd för. Ja, men jag är det, på riktigt. Ja. Men det får tiden utvisa. Nu ska vi köra den här på bana. Jag ska värma upp bilen åt dig. Ja, gör det. Nu ska jag starta den här, och som alla Porsche så startar man till vänster. Men man brukar ju ha en bra snygg startknapp. Men den här ser ut som Doro-telefon. Alltså den är inte värdig en handikappanpassad. Nej, den var inte snygg. Nej, det är inte värdig. Faktum är att jag tycker hela instrumenteringen ser ut lite som en båt från 86. Det gör det. Ja. Och så här är den här, om man ska välja vilket fram och tillbakåt. Det är också, jag vet inte. Vad tycker du om den? Vet du vad jag tror? Jag tror att de liksom känner att de måste förändra allt bara för att det är en elbil helt plötsligt. Förstår du vad jag menar? Ja, att allting måste vara, de kan inte liksom behålla någonting normalt. I med Sport Plus. Sport Plus, nu ligger Sport Plus här. Sport Plus, det är det bästaste. Instrumenteringen är ju lite klassisk Porsche. Är den det? Ja, det här lite svängda, jag tycker den är fin. Den här tunna men den lilla skärmen, den är väldigt snygg. Nu sitter vi här i Porsches elbil alltså. Det är första gången jag åker i den. Det är första gången jag kör en bana kan vi säga. Det här är Porsches viktigaste bil på, jag vet inte hur länge, sen 911 kom ungefär. Den känns lite strykjärnig får man ju lov att säga. Det känns som en smygare. Ja. Alltså den känns så lätt. Alltså den här väger ju 2,2 ton, 2,3 ton. Och den är så lätt. Men man märker också att det går fort in i kurvan för man måste bromsa. Du får bromsa lite tidigare än vad du var med tror jag. Mycket tidigare. Kommer det här gått helvete. Men alltså tyngdpunkten är ju så fantastiskt låg med det här batteriet som ligger under golvet. Så det finns ju inte, det går inte att jämföra med någonting annat faktiskt. De här kurvorna kommer du ha problem med när du ska slå varv tiden. Men alltså, oj, lite understyrt. Men det går väldigt fort också. Alltså. Men alltså, det är ju det som är så härligt med de här bilarna. Att de ger ju så mycket kraft på en gång. Vad fan! Det är ju så jäkla skönt. Nej. Jo, det är skönt. Och den understyr mycket, mycket mindre än Panameran. Kan vi säga. Den har ju mycket bättre viktfördelning. Och det går faktiskt att ladda med den här bilen också. Men det ska jag lämna åt dig. Fy fan. Alltså man märker ju att det är någon så här oändlig källa av kraft som sitter där och stökar. Och det här är ju faktiskt Porsche också. Så det här är så välgjort. Det är så, och den känns så lätt att köra. Och så styrningen är så fin och den ger kraften precis när du vill ha den. Och den är magisk att köra. Jag tycker du verkar ha väldigt förutfattade
positiva meningar om den här bilen. Nej, jag säger bara precis Det känns som att du suttit och övat in alla de här positiva grejerna. Det går inte att vara någonting annat än att älska det här. Ja, det ska vi bli 2 om, ska du säga. Kan man inte sladda lite grann då? Jag skulle vilja ha den understyr. Power slide. Det är den off längst upp till vänster på högra rullade panelen. Här har vi den. Håll i den Sådär. ner. Pass på nu, säger jag bara. Ja, men nu tar vi det lugnt, Ulrik. Fan, jag är nervös nu. Ja, jag med. Ja, men ta det lugnt då. Ge fan i den där kurven hela tiden! Helt jäkla sjukt alltså. Jag har inte varit med om Helvete. liknande. Oj. Va? Du sitter och rycker i ratten som fan. Det är som att du tar på dig själv. Så skönt. Ja, den här var, Så skönt. Exakt som du tar på dig själv. Och sen säger du så skönt. Vad fan? Jag kör, jag lyssnar inte på dig. Alltså, svettig alltså. Den här kraften. Satan. Ut ur kurvorna. Precis så mycket jag vill ha. Den svänger inte runt som en Mustang eller någonting annat. Den här är bara suger iväg och sen så på ett lagom ställ. Helt magiskt. Har vi det här motorljudet på nu? Det har vi. Jaha, vadå? Finns det högtalarmotorljud? Ja, det gör det. Ja, men för helvete. Ja, men det ger en liten känsla av hur mycket bilen varvar trots allt. Annars så blir det kanske väl sterilt på sitt sätt. Ja. Att du inte känner taget någon feedback från motorn förutom att den trycker på ett sätt som ingen annan bil har gjort på den här banan, kan jag säga. Det blir G-krafter. Ja. Vi har G-mätare där. Och får man den här och inte understyra så mycket så kommer det här gå... Ja, det är bara det här med tricket att inte vara för snabb in. Man är ju ofta sugen på att vara väldigt snabb in, eller hur? Oj. Sådär, vad skönt. Eller hur? Kände du? Ja, Ja, men de här bilarna har någonting sensuellt över sig som inte andra bilar har. Men gud, den är ju så här så att man... Alltså, eller hur? Ja, det här är Det obehagligt. finns inga växlingar. Det finns bara en enorm källa av energi som bara far iväg. Och Porsche har gjort den här bilen för att den ska vara just intressant, alltså snabb, prestandamässig ska den vara. Det ska inte vara en elbil som man liksom, nu överkörde med understyrning här, men det är en annan grej. Ja, men det är en prestanda. Sådär ja. Jag körde rakt fram. Lite långsammare in i kurvan och lite snabbare ut. Men vi kör på känsla. Ja, men vi kör på känsla. Vi måste ju känna efter lite. Absolut. Nu ska vi se. Ja. Hur känns det? Vad är taktiken nu? Jag är nervös för att det går inte vrålmycket fortare än andra bilar såklart. Men det känns ju så ovant att det bara liksom så här. Ja, kraften finns där precis. Det finns ingen fördröjning någonstans. Jag tror att vi slår 9-11 tid med den här. Annars är det dåligt, kan jag säga. Nej, det är det inte alls det. Klara, färdiga, gå! Det där är helt vridet ur... Alltså hur man hinner med i huvudet. Ja, men det är det man inte gör. Nej, det är det man inte gör. Och det var väl det vi såg också på varvtiden. Jag tror jag måste vara hårdare på bromsen. Där har vi... Ja, och det är som en gummi. Man släpper en sån här gummislagbälla. Det är inför den känslan, accelerationen. Och sen så ändå är den väldigt... Alltså, ligger bred på vägen. Ja. Alltså den har massor med grepp. Den är ju fyrhjulsdriven förstås. Jag slänger inte bort all kraft nu i kurvan här. Och sen så måste vi komma ihåg den här bromsningen här lite tidigare. Ja, bra! Du bromsade, men jävligt understyrt i alla fall. Nu låses hela systemet i alla fall. 42,15. Nu ska vi testa baksätet, vilket vi gör nu genom att sitta i det. Vi har ju fått frågor om den här bilen går att använda som vanlig vardagsbil, familjebil. Ja. Och, alltså är man som jag, är barnen 1,80 så sitter de faktiskt bra här. Bra stöd. Både jag och nej. Lite dåligt med Det var lite utrymme dåligt med under utrymme fötter. för fötterna. Ja. Det är inte lika bra som på Panameran, Nej. ska vi säga på en gång. För det baksätet är helt magiskt. Det är bättre. Men det är fortfarande ett helt okej baksäte. Den är helt klart fyrsitsig Och skulle jag den säga. har mugghållare här, 2 stycken bak. vilket jag uppskattar. Och man sitter skönt, man har bra stöd, lite Jag väl slår fan upprätt. i huvudet här. Ja, men du, man ska inte ha barn som är 1,83. 3, ja, precis. Det är 1,82 max. Ja. Så den här funkar alldeles utmärkt att åka till och från jobbet med. Och sen så är den, alltså, fjädringen är magiskt bra i den här bilen. Alltså den är så skön att åka i och den är tyst.
Och sen så har den också en sån här finess att man kan hissa upp den lite grann om man ska åka över saker som är sådär. Är den så jävla låg som man måste ha den? Ja, i vissa fall tror jag man kan vara så. Vi ska kolla bak i bagageutrymmen också, fort. Lite Ja, vi kollar fort som fan. Nu gör vi så här. Jag hittar inte en knappjävel här. Peder, du får kolla här, din hundkojplats här är inte bra säger du. Nej, det här är helt omöjligt. De ser ju ingenting heller, de måste se ut. Den är förvånande mycket sämre än Panameran. De ser inte ut heller, eller hur? Och här har man plats för sladdar. Nej. Ja, den är ganska, Nej, inte så jättestor. jag säger nej. Du Som kan på väl vilken Lambo som helst. ställa en back. Ja, Eller? det är ungefär som på Aventadoren. Bra, men då vet vi det. Då vet vi det. Tack! Kommer vi att vi ska blåsa ditåt istället för... Då går man in i en En meny. meny här. Ta på meny, AC Eco där. Där tror jag ni ska kunna välja Ja. distribuering där. Men fy fan. Då ska man gå in på en meny. Just det. Och sen ska man trycka... Fokuserad... Ja, eller man får inte individuell. Och, Nu! individuell. Då kan man ändra så här. Wish, wish. Men gör då? Wish, wish. Jag får inte vara... Jo, jag får vara individuellt på min sida. Åh gud alltså. Nej, det är inte... Det är överambitiöst. Ja, det där var överambitiöst. Hör du, det där gick ganska fort. Det var varvrekord. Varvrekord och sladdrekord och mycket rekord. Ja, var det verkligen sladdrekord? Nej, det var inte sladdrekord, nej. Men den gick ju hålla på ställ, tror jag, bäst av alla bilar vi har kört. Ja. Panameran, Men den gick också hålla undrar om på. inte vi lär oss att köra också mer och mer för varje gång. Det känns som vi började på noll lite grann. När vi körde, är det därför Aventadoren var så jävla dålig? Ja, fan jag tror det Världens alltså. lång- Hade vi kört Aventadoren nu så hade den gått runt på 22 sekunder. Nästa gång vi kör en Ford Fiesta kommer vi köra snabbare. Ja. Nej, jag tror jag måste ta tillbaka Aventadoren. Jag tror att det är... Alltså, En liten revansch. att vi vill se en revansch på den. Jävlar vad varmt det är här inne. Kan du fixa med knapparna lite? Jag håller på att dö alltså. Och den växlar. Känner du det? Ja. Det är häftigt. Den är tvåväxlad. Det är den enda elbilen på marknaden som jag känner till som är tvåväxlad. Ja. Vet du varför de har gjort så? Nej, varför har de gjort det? Därför de är Porsche? Nej. Jo, för att den ska vara ännu snabbare accelerationen. Så att, och sen så över 100, då går den i tvåan och då ska den spara lite energi. Jaha. Så att det är två utväxlingar. Det var rackarn, så du. Men det känns lite skojigt när det växlar. Ja, det är jätteskojigt. men tänk den här med Du, den här 8 hade, växlar. den här hade ju Dung, kunnat... dung, dung, dung. Den här bilen Ja. hade kunnat liksom helt plötsligt bara svänga vänster när man satt och körde och du skulle hitta något positivt med det. Så bara doink! Åh, titta, det svänger vänster, det är ju skitbra! Det tror jag verkligen inte på. Jo, Nej då. nu gasar jag här. Är ni beredda? Jag är med. Men det är den första elbilen sedan 1898 faktiskt. De gjorde en Porsche gjorde en elbil då. Som gick typ 2 mil och 20 km i timmen. Och väg då! Ja, nu jävlar! och du som säger att snabb acceleration i elbilar är fånigt och är tråkigt och bara... fan. Du får äta upp det bara. Ja. Alltså det här är värre än i din Lambo. Tror du verkligen? Jag tror det faktiskt. Den här kostar ju 2 080 000 kronor. I grundpris, ja. I grundpris. Jag vet, för jag har spesat upp en sån här rackebajsare. Japp. Min skulle kosta 2 450 eller något sånt där. Och om man, då får man 761 hästar. Om man kan nöja sig med 680! Det kanske man inte kan. Då sparar man i alla fall 380 000 kronor, men det vill vi inte göra efter det här. Nej. Nej, det vill vi inte göra. Nej. 2,4 ton. Ja. 60 miljarder euro kommer Porsche att investera fram till 2022 på elektrifiering. 60 miljarder euro. Japp. Finns det än så mycket pengar? Har Volkswagen så mycket pengar efter corona? Det är helt jävla sjukt mycket stål här. Jag måste också ställa en fråga till dig här nu också om motorn. Vem är det som tillverkar motorerna till den här bilen? Till den här? Ja. Är det inte det Porsche då? Nej, Nej. det är Magneti Marelli. Är det Aqualine? Eller vad heter batterierna? Alkaline. Magneti Marelli, italienska motorer i Porsche. Ah! jag kommer ju få jag kommer nackspärr. Jag kommer vara trasig faktiskt. Batterierna, vet du var de kommer ifrån? Sverige. LG Chem. Det här Koreanska. batteriföretaget som skulle börja i Sverige då?
Northlight eller någonting. Northvolt, de är Northvolt. på gång, de har inte kommit så långt än. Volkswagen kommer att köpa batteri därifrån. Till exempel, de kommer bygga också en fabrik i Tyskland, Northvolt. Så det blir jättespännande, men det är inte riktigt där än. Nej. Sen så har vi den här, det är som är turbon i den här, vet du vad det är turbon är? Att de har döpt den till turbo. Nej, men det är elektronikstyrningen och den är extra bra på den här. Och då finns lite extra rejäla doningar så att det kan föra över mera ström. Ja. Så att den vanliga turbon har samma motorer, men den här levererar ännu mer kraft. Och det är Hitachi som gör detta. Vi sitter i en Porsche som då är driven av Magneta Marelli, batterier från LG Chem Korea, och så har de lite Hitachi-grejer också. Jävla mishmash med andra ord. Alltså det Det kommer ju spännande. aldrig gå. Det är spännande, men det är precis så här som alla de här startups i Kina. De köper grejerna varifrån de behöver dem, där de hittar de bästa sakerna, och så bygger de en bil som kan bli jättebra. Jag trodde inte det om Porsche, att de lämnade bort så mycket ansvar till andra. Det är faktiskt lite förvånande. Jag är helt säker på att de inte klarar av i framtiden att köpa motorerna. De måste faktiskt bygga motorerna själva. Ja, det är klart de måste göra. Ja, det måste de göra. Hur känns det att en elbil är snabbast runt ÖSV Ring från Interstellar Suites? Han hade redan räknat ut att det skulle bli så. Ja. Ja, jag tycker det känns helt okej. Alltså det var ju jätteroligt att köra den här på banan. Ja. Jag tycker det var jättekul. Och det här var ju faktiskt en bil som jag ville ha. Ja, Man ska inte glömma det. Nej, men det är nästan din bil. Men jag hade behövt haft en bil till då. Och det här är... Men det har du ju. Du har ju 2 bilar. Ja, men jag ska inte ha... Om jag ska Ja, köpa du ska en elbil köpa för 2 miljoner så har jag väl inte råd att ha typ en Q8 också. Någon hate för Nej, det är ju dumt. I och för sig har jag en Aventador och en Q8. Jag glömmer bort hur dumt det är ibland. Det var tanken att det skulle vara en enda bil. Däremot, kombin som kommer. Ja. Nu börjar vi snacka. Men sen är det så här. Sportturismo. Jag kommer ju aldrig kunna köpa något annat än den värsta. Nej. När det gäller en sån här bil, känner jag. Mm. Och jag har nog inte riktigt råd med den här. Om jag ska vara ärlig mot mig själv. Nej. För jag tror värdemässigt så kommer det kanske inte vara så här superglatt. Nej, det finns väl en risk för att det inte blir... Fast Tesla har stått sig extremt bra i värde. Så är det ju. Ja, jo, men alltså jag tvivlar på att det kommer vara... Fan, jag tror det är bättre än Panamera. Det är jag helt övertygad om. För Panameran är ju katastrof. Ja, så att den här kommer stå sig bättre. Det är bättre köp skulle jag vilja påstå. Nu ska vi ta. Vi har alltså en fråga till här. Hur lång räckvidd är det på den här jäveln? När vi kör i normal drygt 30-35 mil någonstans kommer man. Ja, det är inte mer. Nej. Dåligt. Det är lite förvånande, det kan vi säga. Men vi kommer till det också. Ja. Har du något emot Porsche som gillar inte elbilar? Alltså du har något emot Porsche och gillar inte elbilar. Ja. Du måste lida väldigt mycket nu, säger Malin från Stureby. Porsche för mig är ju lite för korrekt. Lite det för har bra. jag ju berättat om förut. Jag tycker de är lite för bra, lite för korrekta. När man köper en bakhjulsdriven Porsche, man kan inte bromsa fast den. Jo, vi hade inte tagit ur alla anti-spinsystem. Så vi hade kunnat gjort det. Vadå vi hade kunnat gjort det? Ja, vi tryckte inte bort all... Vadå, har du fått inside information från Porsche här? Nej, jag har fått information från en tittare som skrev detta. Så att men vi kopplade ju ur allting. Nej, vi höll inte in knappen ordentligt. Vi skulle fortsätta en stund till. Jaha, så vi hade kunnat bromsa fast den? Säg så. Jag tvivlar på det, men okej. Ska vi testa? Vi får ju vi ska testa det. Ska vi testa bromsa fast den här? Fyrhjulsspinna? Nej, det ska vi inte göra. Nej, det ska vi inte göra. Ja, nej, jag lider faktiskt inte. Men jag skulle inte köpa den här. Den heter Turbo S. Ja, det vet jag väl. Ja. Han vill att du ska liksom utveckla den. Alltså. Ja, det är ju jättefånigt. Att man inte har mer fantasi än att man döper den till turbo när det inte är turbo. Men vad skulle den heta då, tycker vi? Ja, jag gissar att Porsches marknadsavdelning består av ungefär 6000 pers. Kanske någon av dem skulle komma på det. Är inte du smartare än dem? Jo, det är jag självklart. Men jag har ingen lön ifrån Porsche. Så att jag vill inte liksom droppa det här på free, så att säga. De får gärna ringa. Jag förstår att de gjorde det, för turbo är ju liksom förknippat med Porsches bästa bilar, snabbaste bilar. Samtidigt jag köper det. Är det helt korkat att visa. Ja. Det är precis... Det var nog ett ganska svårt beslut. Ja, det tror jag. Man var nog beredd på att få mycket skit för det.
Samtidigt som dagens unga som växer upp, de förstår inte att den inte har en turbo. Vad är du fördomsfull nu mot unga människor? Ja, men de kommer inte Herregud, jag tror att de kommer vara historielösa och inte bry sig om det är en turbo eller inte i bilen. Herregud alltså. Tror du verkligen att de kommer bry sig? Hur man får prata och inte åka i fängelse. Jag tror inte de bryr sig om det är en turbo. De tycker att det är jättebra att det är... Nej, de ser bara turbo som ett ord. Ja! Jo, jag förstår nu att du tänker så. Jag skulle aldrig vara så nedvärderande mot andra människor. Är Taycan Turbo S värd 2 miljoner? Frågar Lukas, det har du redan svarat på tycker jag. Ja. Okej. Gillar du bara nya bilar eller också äldre, undrar Magnus Åsén. Är det en fråga till mig? Ja. Jag älskar äldre bilar. Jag kan faktiskt säga att igår senast så ringde jag en bilbyggare. All right. För att slå liv i min dröm om att bygga en Pro Touring amerikanare. Alltså en gammal bil med modernt chassi och modern drivlina. Det är ju drömmen att ha typ en Camaro 71 med 800 hästars modern fungerande motor och ball växellåda och bra väghållning och sitta och köra. Och bromsar och... Ja, allt rubb och stubb. Däremot köra gamla bilar som är gamla, det tycker jag är vedervärdigt. Jag gillar att titta på dem. Men när man sätter sig in liksom en 67 Impala eller vad det nu må vara. Det är ju hemskt bra. Märker man av att den väger 2,4 ton undrar Lukas? Nej. Nej, man gör inte det. Nej, det gör man absolut inte. Nej. Fjädringen, eller styrningen känns så här jättelätt och fin och den känns lätt. Och på banan känns den inte alls tung tycker jag. Inte på gokartbanan. Jag tror att om du skulle ha på Mantorp liksom bromsarna känns lite underdimensionerade. Ja, så är det. Bromsarna känns underdimensionerade för den här vulgära farten. Jag menar, om man bygger en rymdraket, då måste man liksom få stopp på den. Då får man sätta dit en ganska rejäl fallskärm. Och det känns som att de skulle kunna ha satt dit större fallskärm på den här rackaren. Hur mycket måste man modifiera sitt hem för att kunna ladda en bil? Ja, vi håller på med en sån artikel, en jättedjup artikel i exakt vad du måste köpa, vilket beroende på vad du ska ha. Det är inte bara att ställa dit bilen. Du måste säga, du måste ha 3-fas, du måste ha den här konstiga lådan, du måste ha ditten och datten. Du kan ringa en elektriker och säga, hej, jag vill ha en jättebra ballbox, kom hem och sätt in där, så är det klart. Ja, just det. Ja. Eller så vill du veta varför, och då kan du veta... När du sa det så där lät det som det var gratis också. Det finns lite tittarfrågor till dig här. Vad tycker du om motorljudet från högtalarna, undrar Interstellar Sweets. Just det. Ja, men jag tycker att det tillför någonting faktiskt. Är det inte svinlökigt? Ja, men jag tycker det är okej. Jag gillar det. Jag brukar tycka att det är svinlökigt med konstgjort, men det är inte konstgjort utan det är ju faktiskt elmotorerna som de har tvikat och skickar ut det ljudet i högtalarna. Så det är okej. Ja, det där kan vi ju debattera. Kan vi göra. Men det skiter vi i nu. Men det var frågan till mig nu. Ja, jag vet. Här är det Daniel från Örebro som ställer en väldigt relevant fråga. Okej. Du gav Audi Q3 3 förnuftpoäng för att det fanns någon annan Audi som var mer praktisk. Hur ska du kunna ge Taycan mer än max 1 poäng med det tankesättet? Att det finns mer bilar som är ännu mer praktiska än Porschen. Ja, men jag bedömer ju varje bil utifrån vad de gör och vad de kostar. Förstås. Alltså, vad de gör och vad de kostar. Det är det som är grejen. Och sen så lite andra parametrar som hur de känns förstås. Men jag vet inte vad ska jag svara på. Nej, men vi får väl se vilket betyg du sätter helt enkelt. Ja, det är klart vi ska se. Här är också en väldigt bra fråga. Sitter du i din drömbil nu? Ja, men jag tror att det här är den bästa elbilen som man kan köpa i dagsläget. Ja. Ja, det var inte det som var frågan. Fick jag den här bilen? Ja, tack. Är det din drömbil eller inte? Ja. Från Jens Olsson. Okej. Det är bra. Hur mycket bättre är körupplevelsen jämfört med en Tesla? Ja, den är mycket mer fokuserad. Den är ju sportigare. Den är Porsche. Chassit är stabilare. Tesla känns lite vingligare kan vi säga. Model S är ju stor som en prom och inte alls tycker jag något kul att köra egentligen. Model 3 är väldigt trevlig däremot, särskilt i performance. Och den är lättare. Så att... Var det den vi körde? Ja, just mot det. Ferrari? Yes. Ja. Ja, den är jättefin. Och med performance-läget och track-läget. Jättefin. Och den är ju 500 kilo lättare än den här. Så den skulle jag aldrig köpa bara på grund av ratten. Jävla skitratt.
Ja, men nu vad handlar det om körupplevelsen? Ja, körupplevelsen. Ja. Men det känns som en Porsche och den är jäkligt mycket bättre än Model S och den är bättre än Model 3 också som är lite diffusare. Jag har ett klagomål. Det förvånar vi inte. Det är, vi har AC'n står på low och det är fan inte low temperatur här inne. Ja, det håller jag med om. AC'n är urusel. Ja, det känns som att den skjuter in värme. Den är typ paj. Alltså det är skitvarmt i den här bilen och den det står är. på low. Ja, det gör den. Jag håller med. Alltså, Det är energisparläge på den här då. varför får vi bara massa trasiga bilar? Nu ska vi se. Kan det vara så om vi står på range? Nej, det kan inte stämma heller. Normal. Nu då? Normalläge. Då blåste det mindre plötsligt. Nu är det någon som öppnat fönster här. Då kommer vi inte funka alls. Det är regissören. Regissören öppnar fönstret. Han ska alltid sabba allting. Okej, körupplevelsen är bättre än Tesla. Ja. Jag tycker interiören är trevligare än Tesla. För jag tycker Tesla Model 3, den ratten, det är som att spotta på bil. Jag kan gilla att den är minimalistisk. Men jag tycker att den här är... Alltså, jag gillar den här frontbiten, jättefin. Däremot tycker jag att den här mittenskonsolen är mycket sämre än Teslas. Ja. Den är svårare att förstå sig på och den är inte lika modern. Ja, de har lite halvknep att fatta. Intuitiv och nej, den... Ja. Babbel. Varför är räckvidden så dålig, undrar Marcus Sandfridsson. Och det är en bra fråga. Ja. Det svar som jag har fått från Porsche det är att de har en annan batterikemi. Batterikemin har de optimerat för att den ska kunna ge acceleration efter acceleration och man kan tömma bilen på energi och den ska lika vara snabb hela tiden. Så att det är en annan typ av batterier för prestanda helt enkelt. Samtidigt så har den här 2 växlar som ska göra att den ska kunna gå längre också. Det var ett svar på frågan. Jag slumrar till lite, men du sa säkert inte något viktigt. Du, parkera det här härket så ska vi ge den lite betyg. För nu har vi faktiskt... vi har hårdtestat den här rackabajsaren. Det kan man dumt säga. Betygsdags. Ja. Nu är det här är en känslig punkt. Nu är det svårt. Ja. Jag tror det är svårare. Det här blir en vattendelare. Och det kommer ju vara inristat för all evighet också. Vilket betyg du sätter, vilket betyg jag sätter. Ja. Och om det här är en bra förnuftig känsla-bil. Jag tyckte det var jätteroligt att köra den. Jag tycker fortfarande att... jag tycker fortfarande det är roligare med att stå på launchkontrollen med Aventadoren och bara... Och det skrepar och det sprakar och det låter och det viner och jag älskar det. Ja, det gör det. Och växlar, växlingar, nedväxlingar. Ett av de bästa sakerna jag vet är att köra med bil och du vet nerväxlingar när man har en stor motor. Jag håller med. Så att, men med det sagt så är det ju... Det här är inte en sportbil, det här är inte en supersportbil. Det här är ju en... Det är visst en sportbil, för den är inte rymligare än en... Det är en halvfamiljebil. Det är en halvfamiljebil. Jo, men den är ju... Ja, den går absolut som en familjebil. Okej. Hur som, jag tyckte det var roligt. Den går ju som fan. Och jag tyckte det var skojsigt. Och så finns... Men AC'n funkar inte. Jag vill ge den 7 poäng. Och det tycker jag är generöst. Det gör ont nästan att ge den 7 poäng. Men jag gillar den. Hade den varit en kombi så hade den fått ännu högre. Men jag gillar den, tyvärr alltså. Det är väl inte synd att man gillar någonting. Det är underbart att man gillar någonting. Det hade varit lättare för mig och inte tyckt om den. Men jag gillar den. Nej, man måste stå för det man gillar och inte gillar. Jag gillar den. Jag gillar den. Bara jag gillar den! Bra! Jag gillar den också. Men jag tycker alltså, du gillar den? Fan vad otippat. Ja, men alltså, den är inte förnuftig vad det gäller pengarna egentligen. Så är 2 miljoner är för dyrt. Ja, det är det. Så är det. Och den rymmer inga förpackningar. Förpackningar? Ja. Alltså, i så fall skulle ingen bil som har det här utrymmet 450 liter vad det är för någonting kunna få bra betyg. Det måste det kunna vara. Nej. Jo, för vad den gör. Alltså, det är ju supersportig jag tycker det är den här, för vad den gör, det är någonting du har lagt till på senare tid. Vad man tänker efter. Så, ja. Hur sätter man betyg? Utifrån vad bilen levererar, utifrån vad den ska leverera. Säg vad du vill ge den här bilen. Jag ger den 8. 8? Ja. Då är det här våra nya ledare. Det är vår nya ledare. Ja, men det är ju en ikon i bilvärlden också. Den leder poängbetyget, den är snabbast på bana. Ja. Alltså den är ikon i bilvärlden, den kommer att ta hela bilvärlden ett steg till framåt. Och den gör det på ett jäkla bra vis. Ja. Alltså den är ju härlig att köra. Tyvärr lite dålig räckvidd. Ska jag ställa mig i kön på den där jävla kombin och börja jiddra med Porsche om att jag ska ha den första sån istället? Jag tror de är rätt ledsen på mig. Det tror jag med. Ja, men gör det. Så ställer jag mig på kön på den här sportbilen då.
Jag har inte 2 miljoner att lägga på en Det har du visst, jag vet att du har det. Ja, men Du har mycket mer pengar än vad jag har. Du prioriterar fel bara. Jag måste bo någonstans också. Jävla dumheter. Du, jag tycker den här är jättehärlig. Nu tar vi den här rackaren och ser hur den funkar i snabbmats... Ja, vi ska ha drag race. Drive-through. Ja, det är skitkul. Ja, men först ska vi käka lunch. Sen Vad blir det ska då? vi åka drag race. Vad blir det för lunch? Blir det Som bratwurst? passar den här. Eller blir det någonting elektrifierat? Vad äter man nu efter en Taycan-körning? Jag vet inte. Jo, jag vet precis. Man tar någon sån här nyttig jävla shake. Du vet. Shake, sån här proteinshake? Ja, proteinshake. Okej, då kör vi för det. Ja, vi kör en proteinshake. Hej då! Vi syns nästa vecka.